Svår analyserad match känns det som. Det är enormt böljande spel. Hammarby känns lite hetare än oss i första halvlek. Även om jag, eller hetare, de känns lite mer på plats. Vi pratade mycket om inställningen innan den här matchen och jobbade enormt hårt defensivt och det var prio ett. Och det kändes lite som att vi var så ivriga att komma till bollen många gånger så att vi tappade våra positioner. Vi tjuvrusar mycket mot dem och de spelar bort oss några gånger och vi släpper in eller släpper till lite för mycket inlägg i ytterzonerna och de skapar några heta målchanser på det. Samtidigt som det känns som att vi är ganska heta också när vi får bollen och får ner den bakom deras backlinje och Torsten är på toppen och riktigt jobbig att möta. Känns farlig hela matchen. Andra halvlek känns som vi har lite bättre kontroll på det samtidigt som vi känns hyfsat farliga på kontringar. Blir trötta i slutet, men det känns som Hammarby också börjar tröttna lite. Det blir ett väldigt böljande spel och man ser ju här på statistiken också 22-12 i avslut. Mycket avslut och det är en konstig match. Det är mycket målchanser och det känns som 0-0 speglar inte alls matchbilden. Ja, tack. Vi slutar så länge då. Frågor sen. Ja, Roger. Ja, oerhört nöjd över grabbarnas prestation idag. Tycker vi tar kommandot i första halvlek. Lyckas dra isär dem på ett bra sätt och skapar massor med målchanser den vägen. Tyvärr så hade Oskar en riktigt bra dag och gör en hel del kanske matchavgörande räddning i första halvlek som gör att vi inte kan få in detta och ha ett resultat att spela på. De har någon farlighet på en kontring som Torstensson tror jag är ren på efter en hörna. Det är väl deras farligaste chans i första halvlek. Har de mer Göran om det böljande spelet, men det blir framförallt i andra halvlek då vi kanske byter chanser en hel del och båda lagen, eller går i alla fall för en seger ända in i 93 minuten. Och vi har 15 avslut i motståndare straffområde idag. Det är ju fantastiskt bra att skapa så mycket målchanser och avslut. Givetvis måste vi sätta någon eller några av dem om vi ska vinna matchen. Men prestationen, attityden killarna visar idag är jättebra och resultatet hade vi gärna velat haft med oss. Ja, frågor? Göran, vad tycker du om Oskar? Ja, nu. Idag gör jag som sagt så här, några matchavgörande räddningar. Så att honom är enormt nöjd med idag. Den här poängen, vad tror du den betyder för er efter förlusten nu? Ja, alla poäng är lika viktiga såklart, men jag tror framförallt att den inställningen som vi har i hela matchen, att vi jobbar så hårt för varandra och att vi klarar av att hålla nollan här idag. Sen så känns det också när det är 5 sekunder kvar så får vi friläge, så det hade ju såklart smakat smutt med trea, men vi är såklart nöjda med en poäng i det här läget och jag tror framförallt för moralen att det verkligen lönar sig och jobba så hårt som vi gör för varandra i 90 minuter kommer att betala sig vidare. Tåge, hur upplever du straffsituationen i inledningen av andra? Ja, det är svårt att se från hur vi står, men jag upplever att han håller ut armhanden i alla fall. Det är en bedömning från domaren om man tycker att den är avsiktlig eller inte. Göran, ni kom in mycket mer i matchen i andra halvlek. Kändes som att Andy framförallt kanske vann mycket mer bollar på mitten. Vad berodde det på, tycker du? Att han vann bollar eller? För det kändes som att det var han som tog tag. Nu bedömer jag det åt dig. Nej, men det kändes, vi tog det halvtid. Det kändes som att vi många gånger i första halvlek så ligger vi rätt i positionen. Så spelar de en passning i sidled så blir vi alldeles för ivriga och liksom komma in i press så tidigt som möjligt, eller framförallt att vinna bollen så tidigt som möjligt istället för att kanske komma upp i press och täcka för varandra, så säljer vi bort oss några gånger och det är det som jag känner i andra halvlek, att vi får lite bättre koll på. Vi flyttar laget bättre och när vi går upp i press så säljer vi oss inte lika ofta. Vi plockar upp den gubben som har bollen så att vi ligger mer på rätt sida och då blir det naturligt att vi vinner lite mer andra bollar och så också. Skulle du
Skulle du vilja ha bättre samspel mellan dina centrala mittfältare mellan idag då Nahir och Andy jämfört med vad det var? Ja, absolut. Alltså, jag pratar mycket om det, men alltså, det är svårt här ute också att kommunicera, och har man inte full koll, och det är 10 000 här ser jag på läktaren som skriker, och det är, man är van kanske att få lite mer info från kompisar, men vi håller inte tillräckligt bra koll bakom ryggen hela tiden. Det är många gånger som vi kan vända upp när vi inte är bekväma nog att göra, som säkert har lite med våran poängskörd på senaste tiden också att göra, med att vi inte har riktigt det där enorma självförtroendet och bara göra det hela tiden. Kage, vad är det mest? Hur var det med bästa gången? Vad är det mest när du är med att spela? Som jag sa inledningsvis, vi lyckades dra isär motståndaren på ett bra sätt i första halvlek. Vi hade lite problem mot det i det senaste matchen mot Öster, men vi lyckas med spelvändning och den vägen kunna hota dem, och framförallt skapar vi mängder med målchanser och mängder med avslut, så att jag är givetvis nöjd med den delen av vårt spel. Sen hade ju gärna sett att vi gjort ett eller ett par mål för våra chanser givetvis. Tycker du om Nightrade, Helge och Turusatsen, när man tar in på honom? Ja, de gör det jättebra. Jag är nöjd med hans prestationer. Jag gör det bra, det tror jag alla såg idag. Det har blivit en riktigt bra match. Mm. Känns det som en bra upptäckt att han funkar där också? Bra upptäckt, du får vi se hur det ser ut nästa måndag. Men han har gjort det bra. Hur är det med Törnstrand? Ja, han fick en smäll på knät och vi vet inte hur allvarligt det är, men det är nog mer smäll än att det är något som har gått sönder, så att vi hoppas att det inte ska ta allt för lång tid. Hur ska ni undersöka honom? Ska han röntga eller något sånt här? Ja, vi har ju två läkare här idag, så att de har tittat på oss, så att de gör det som krävs. Så hur gör ni jobba med 34-set på det som hände i Norge? Ja, vi hade ett samtal där vi kollade hur det var med om man hade anhöriga eller vänner eller något, men det hade vi inte, så att vi har haft ett litet samtal om. Ja, tackar vi för idag. Tackar. Tackar. Ja, det är sant.